Tja, välkomna till en het video. Här på kanalen idag sitter vi i Minecraft. Jag vet inte vilket avsnitt det är som vanligt. Jag har så dålig koll på vad vilket avsnitt och sånt vi är inne på. Men vi är inne på ett avsnitt. Jag hoppas att det är nice. Säkert nummer 19 eller någonting sånt där. Jag vet att vi är uppe där. Någonstans, så kanske 20. Då är det sant. Så fall nice. Idag i alla fall, mina vänner. Så har jag varit ute. Jag var ute och sprang lite och letade lite kossor. Så jag har hittat kossor så att vi har item frames till alla kistor. Och idag så tänker jag att vi blir klara med kisthuset. Så att det blir nice. Så att vi börjar liksom att bara vandra runt här. Sätter dit alla som behövs. Så vi blir klara med det. Och där var vi klara alltså. Det känns ju faktiskt nice. Frågan är liksom lite hur jag tänker att vi ska ha det. För vi har typ sten kan man ha där. Alltså, frågan är om man ska typ ha jord vid en, sand och vanlig sten. Det är liksom det. Ska vi kolla liksom? Vi kan börja faktiskt. Ska vi börja med det? Idag. Vi sorterar in lite grejer från huset. Vänta, ska vi bygga om huset sen? Nej. Jag tycker vi kan ha huset till något annat. Så här nice sen. Men vi tar all jord. All jord. Vi börjar med jorden. Vi kollar bara var jorden är någonstans. Har vi lite dirt här? Har vi lite dirt? Det blir asnice här. Vi börjar ta ur alla grejer och ha det i kisthuset. Det känns ju faktiskt jäkligt trevligt. Ska ta all kobbel med oss på en gång. Det är inte jättemycket kobbel. Så att... hoppas jag. Vi kan ju bara ha en hel del sen vi hittar i någon annan kista. Den behöver vi inte nu. Här är det ganska mycket kobbel ändå. Ska vi se, har vi någon mer kobbel? Nej. Tror inte det. Ska se här. Här har vi kobbel. En hel del faktiskt. Sådär. Då börjar vi dra. Det var jävligt nära på att kossan höll på att rymma. Alltså det hade ju inte alls varit nice. Men som sagt, ni kan fortfarande tippa. Vilket avsnitt ryker kossan? Ni kan göra det. Det är bara att skriva i kommentarerna. Oh shit, var har du kommit ifrån lille? Alltså på riktigt, var kom han ifrån? Jag vill, brorsan, du stannar där. Jag måste äta. Okej. Det här kan gå åt helvete. Det kan även gå jättebra. Tack. Var kommer han ifrån? Var det mörkt här inne eller? Light it up, baby. Light it up. Okej, frågan är, vi kör bara så här. Kör typ dirt där. Kör in all dirt. Vilket nice. Ska vi köra kobben i den här då? Vänta, kan man inte bara göra så här? Nej, det så gick det inte. Gick det väl inte att göra så som jag ville? Som man kan faktiskt göra på datorn. Då har vi börjat med två. Det känns ju faktiskt nice. Vi har lite trä och sånt. Alltså trä och sånt tycker jag vi kan ha efter den väggen. Ska vi börja fixa en diamond kista? Det kan vara lite nice ändå att ha. Så ska vi börja sen. Och vänta. Vi bara sorterar lite sånt nu idag. Och sen tänker jag till nästa avsnitt är någonting. Vi kör mat. Det kan vara en ruggigt nice grej att ha. En matlåda. En fisk. Är det mer mat här? Pumpar inte mat tycker jag. Ah. Är köttet klart? Yes, det är det. Vad var det som sprang utanför? Var det en hund? Nej, det var en höna.
Har vi mat här? Där är lite chicken. Chicken, chicken, chicken. De där är väl inte bär? Eller kan man äta dem? Kan man äta lingon? Jag har ingen aning. Kan man äta lingon? Kan man äta lingon? Jag har ingen aning. Jag bryr mig inte heller. Jag ska inte äta det ändå. Potatis. Har vi något mer? We don't have more food. Vi börjar med att gå med foodet till vårat hus. Nu är det här nackdelen att vi, det är ganska... Det tar en stund, det tar lite energi. När man samlar på sig så mycket skit att väl lägga in det i lådor. Frågan är, vi kör nog mat och sånt här borta. Lägger en morot där. Hallå? Matlåda. Sådär, det blir asnice. Ska man ha rött kött eller ska det vara mobslåda? Jag tror vi körde mobslåda, va? Sen är ju frågan om vi kommer behöva alla kistor eller inte, men jag tror ändå det. Jag tror ändå vi kan behöva dem. Känns ju lite trevligt. Kanske. Hallå, du, låt min hund vara. Han vill inte ha rabies eller någonting sånt där shit. Ska vi ta allt de andra stenen? Lite grus, lite så här, sånt här shit. Ta allting som har med sten att göra. Med sten här. Ned sten känns ju inte som en sån. Om, jag tror de flesta förstår vad jag menar där. Ska vi ha, här har vi sten. Är det med sten? Nej. Jo, där. Grus, lite sånt där. Massa shit alltså. Sådär då. Tar vi det och sticker. Min hals är inte bättre alls. Alltså jag hostar ju bara nu. Jag har inte ont eller någonting i halsen. Men alltså det är bara irriterad hosta. Frågan är dock. Vad ska vi köra av den här stenen? Jag vet vad vi vill köra i den här. Vi kör bara smooth stone tror jag. Eller ska vi köra de olika... Det är ju frågan här. Ska vi ha smooth stone igen här nere? För sand känns ju som att man kan bara typ ha... Eller vi kör smooth grus där. Och sen smooth stone. Och sen kanske typ sånt här. För sånt här kommer inte jag samla på tror jag. Och då får fan diorit också vara där i tror jag. Ansidit också. Har någon med ansidit? Jag är lite rädd. Jag ska där. Och sen lite vanlig sten. Smooth stone. Och sen mursten sätter vi där då. Eller? Blir det bra? Kan lägga in dem. Vi lägger in dem där nere. Känner jag gruset. Vad la vi det? Vi la det här uppe. Oh man, vi hade det. Sådär. Alltså det här går bättre och bättre. Sortera in allting i kistelse idag. Det känns bra. Det känns bra. Man blir lite tyst, lite fokuserad. Men jag hoppas vi mår bra ändå. Eller ni mår bra ändå. Ska vi köra lite annat trä kanske? Jag ska bara börja fylla. Jag vet vad vi ska ta nu. Jag drar ur det här bara. Vi tar allt. Alla ores om vi säger så. Så vi börjar med. Det är ores. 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 En hel del lapis. Det är trevligt ändå. Guld har vi. Vi har järn. Är det mer? Nej.
De där kan ju faktiskt slängas i diamond. Har vi något här i? Nej. Vi ska sova. Vi måste sova. Åh. Känns ju bra ändå. Bror. Du. Kanske undrar varför jag dödade. Men han håller på liksom. Han håller på och frestar. Eller hur man ska säga. Teasar. Den kossan som vi har inne i huset. Att man kan vara fri. Han ska inte vara fri, vår kossa. Han är vårt husdjur. Så att han ska vara kvar där. Ska vi köra ores och sånt här nere i hörnet, eller? Så vi kan typ ta kol. Vi kan ta redstone. Vi kan ta den även. Varför lät det som en hackspett? Sen har vi... Frågan är... Jag vill hellre ha dem. Det är sjukt, man måste offra en diamond för det där. Och sen kör vi typ lapis här då. Lapis. Sådär. Det blir bra. Nu blir bra tror jag. Sådär gött. Och sen kör vi emeralden där. Ja men du, det här blir bra. Var det någon mer jag hade? Just det, dem. Lägger de här nere kanske. Alltså kolla, det börjar faktiskt bli ett kisthus nu. Och inte bara ett tomt, kalt rum som bara hade massa item frames men ingenting i liksom. Nu börjar det liksom hända grejer. Känns ju nice. Jag tänker vi, ska jag rensa klart allt det här på cam? Eller ska vi köra, ska jag göra lite resten off cam kanske? Vänta. Usch, vad skitlåda. Ska vi börja bara... Jag tror jag faktiskt seriöst kan få med mig allting som är kvar nu. Det är frågan. Nu börjar jag fylla upp inventoriet. Ja, det är typ två vändor till. Här är någonting jag ändrar. Vi kommer ju behöva... En vägg med trä. Och då känner jag träet bli efter den väggen. Så vi kommer ju börja typ... Här vill jag ha dem. Så där kommer de pärlorna vara. Sen känner jag att vi ska ha en... liksom en typ växtlåda. Där vi bara har växter. Och då slänger vi liksom in det där. Det är växter, det är växter, det är växter, det är växter. Har de med växter? Nej. Och sen ska vi ha en mobslåda. Så då kan vi typ ta den där. Så med mobsdropp. Alltså onda. Om vi säger så, onda. Så det där gills inte som mobs. Mobsdropp. Men krutet gör det. Jag har ingen aning. Och sen ska vi kanske ha typ... Bläcket. Alltså vad är det liksom? Flinten. Vad är det liksom? Ska vi ha en övrigt låda med massa shit i eller? Ska vi ha det ens? Känner typ det. Så att typ bläck kan vara där i. Vi kan även typ ha läder där i. Vi kan ha typ gamla stövlar. Svärd. Jag vet inte vad vi ska ha här i liksom. Ska man ha det här eller? Nej, det är en mat tror jag mer. Släng i den maten. Böcker dock. Boklåda kan vara här. Okej, jag skojar bara. Vi gör så. Sen drar vi den lite så. Hur snyggt. Boklåda. Då har vi bara böcker här i. Det här kan ju faktiskt vara där i. Koppel.
Det är ju en sak som är absolut helt onödigt. Vit ull. Ull kommer vi ha i en egen låda, tror jag. Det blir nog bra. Nu känner jag att vi börjar avsnittet börjar bli lite långt här, så vi ska avsluta alldeles strax. Jag ska avsluta nu. Alltså, på riktigt, vad kan man ha flinta? Vad hade vi det? Hade vi det här i? Liksom, vad ska det till? Ja, jag får nog göra resten off cam. Hoppas ni i alla fall gillar videon. Tryck gärna på tumme upp, skriv en kommentar. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hallå.